Det var kul att se Niklas prova flyga drönaren. Det var ändå första gången för han. Men jag ser att han hoppar som till lite grann när det kommer vindpustar. Han vill inte styra riktigt som jag vill. Han är ju van att köra radiostyrt och kolla på maskinen och inte ner i displayen. Men han kommer att klara det här galant. Men du, snyggt! Fan vad roligt! Ja. Det är ju skoj. Det är skitskoj. Vi får skoj på jobbet också. Ja, någon gång. Det här vart ju en kanondag, så fick vi fan flyga. Det var ju asskoj. Jäklar vad skoj! Jag tror jag måste beställa en. Själv. Ja, nu är det bara att köpa. Ja.